Vad fan är det här? Vad har hänt? Slagit ner en bomb i nöjesmagasinet. Vad fan finns det då? Okej. Okay. Jag jagar vidare. På jakt efter en film. Det gör en film helt enkelt. Visar det sig att videobutiken har blivit sprängd i luften. Oh shit. Nästa steg i den här virtuella teknikutvecklingen skulle vara att man kunde styra mig med en joystick så att jag cyklar omkring och att jag har trådar på hela kroppen. Så kunde ni sitta där i bloggtältet och styra mig. Det hade varit coolt. Jag har en kompis som har sexuella fantasier om det där lät jävligt dåligt. Jag tar om det där. Jag har en kompis kompis som har sexuella fantasier om att bygga om människor till... Ursäkta. Bygga in en motor förstås. Inte vad man skulle... I själva kroppen som jag fattar det. Ja, och sen sitter man med en sån här radiostyrd manik. Så kör man omkring med dem i lägenheten. Jag vet inte. Varför han tänker så. Det här är ju faktiskt en chansning, för nu vet jag inte det. Det här är den lokala videouthyraren här liksom runt hörnet där jag bor på Ystadgatan. Det kan finnas något bra, men det är verkligen säkert. Det är väldigt säkert att han har öppet. Idag är det fullmåne äldre. Fan. Han har stängt. Jo, jag ska säga att det är ju fullmån idag. Det är inte det. Hej, hej. Ska ni inte gå på Malmöfestivalen? Nej, fallon. Fallon inte det? Nej. Jag ska också gå här. Jag ska gå hem nu. Hej, hej. Ja, då, hej då. Alltså hem från Malmöfestivalen. Det är så mycket... Kram på dig. Va? Jag har puss och kram. Visst är det fullmåne? Ja! Varför? Ja, men hela öl. Okej. Så du dricker en hel öl här i fullmånen. Varför har du väntat på fullmånen? Därför jag tycker det är fint. Jag kommer från Sydamerika till Stockholm. Jaha, okej. Jag tyckte det var... Men där är... Ja, det är... I Kylagen tiden blir det för att vinkla er. Jaha. Vad fint. Sydamerika skulle jag gärna vilja åka till någon gång. Ja, men jag måste vara fint där och naturen alltså. Det är också med rosa bussarna. Det är äventyr. Det tror jag det. Vad är rosa bussar? Rosa bussar och det. Han flyger ner till Santiago. Och sen är det några gamla bussar man åker med hela vägen. Det är två gamla militärbussar och en gammal linjebuss. Aha. Och
så åker vi 710 mil. Jaha. 710 mil? 710 mil. Det är en resa det. Och vi bor tillsammans, vi lagar mat tillsammans och vi gör allting tillsammans. Det låter helt fantastiskt. Och vi var mellan 19 och 78 år. 53 på tur. Tre bussar. Häftigt. Ja. Var börjar färden då? Var flyger man? Man flyger till Santiago och sen där hoppar man in i bussen. Jag får redan på Lima i Peru. Ja, det är bara att gratulera. Ha en bra kväll. Ja, det borde jag göra. Vet ni, man ska hyra en video var, om det är stängt här. Var är det öppet då? Nu? Var ligger de då? Ja, just det. Men det är inte öppet nu. Det har till och med jag koll på. Okej. Okay. Ja, precis. Ja, folk vet ju vad det finns videofilmer. Hon visste vad det finns snuskvideofilmer. Påstår hon. Tabu. Stämmer inte, för det är stängt. Men det var inte vad jag var på jakt efter överhuvudtaget. Det spelar ingen roll. Okej. Grejen är att jag har skulder på alla andra. Så att det är no-no. Jag är inte att lita på i sådana sammanhang. Ja. Här. Square side, det är en bra punkt. Ja. Här kring Möllan är det ganska lugnt ikväll. Där är de godisbutik, men jag tycker... Va! Vad har du? Filmgigant. Bänk. Ursäkta, vet ni vad det kan finnas från öppen videobutik? För den är ju stängd. Aha, där. Ja, just det. Man åker bara rakt ner här, va? Ja. Skit. Dalaplan. För fan, jag undviker Dalaplan faktiskt av någon anledning. Jag tycker det är trist där. Normalt sett. Men nu har de tydligen fått en fax. Ganska bra, vad heter det, sushi där. Den har jag varit på. Jag gillar att cykla.